Nästa tema handlar om att utveckla turism, besöksnäring med hjälp av UNESCOs How-to-guide. Och vi ska få lite insikter i hur man kan jobba med utveckling av hållbar turism. Och vi har förmånen att ha Peter DeBrine här ifrån UNESCO. Han är Senior Project Officer där på deras World Heritage Center i Paris. Och har jobbat mycket med de här frågorna under en lång period också. En av de drivande bakom UNESCOs utveckling av besöksnäringen, som ju också en ny gren har han förklarat för mig inom UNESCO, där man har jobbat mycket med bevarande av världsarv och så, men nu också jobbar med utveckling av världsarven. Han har också en bred bakgrund inom olika organisationer som jobbar just med kulturarvet framförallt och hur det kan utvecklas med koppling till besöksnäringen. Det är också så att i år är också det internationella året för hållbar turism i världen, som började då för en månad sedan precis och invigdes bara för 2 veckor sedan, där UNESCO också jobbar mycket aktivt med de här frågorna. Och Peter kommer att ge oss en inblick i det här arbetet. Han kommer göra det på engelska. Men det är också så att har ni frågor till Peter så kan ni välja att ställa dem på engelska eller på svenska, för vi har också översättning till honom. So it's a great pleasure to welcome you, Peter DeBrine, to this conference. And I'm very much looking forward to hearing your presentation, and the floor is yours. I think it's, is it working? good afternoon, everybody. We'll be speaking in English. I don't know Swedish. And I have the unenviable task of giving the first presentation after lunch. So hopefully everybody had a lot of coffee. I'll try not to put you to sleep. But my name is Peter DeBrine, and I coordinate the World Heritage and Sustainable Tourism Program at UNESCO for the World Heritage Center. And I was very fortunate to be part of this project from the beginning when we were first thinking about it. And a lot of what UNESCO does on sustainable tourism, actually we had a project in the Nordic Baltic region where we were testing some of the approaches that I'm going to be speaking about. And I think that sort of started the thinking here in Sweden, and which resulted in the project that's been happening over the past, I think, over the past year, almost 18 months. So, UNESCO's approach to tourism is very simple, actually. In the World Heritage Convention, for those of you who aren't familiar with it, which are probably many of you, there is no specific mention of tourism in the convention itself. However, there is a requirement for the state parties to transmit and present the outstanding universal values of the property. And it's within that area of that transmission and that presentation where tourism, I think, enters into it. So, of course, UNESCO's starting point in terms of tourism and world heritage is the conservation of the outstanding universal values. So to preserve and protect these heritage assets. There's also a very fundamental part of our work is the respect of the social cultural identity of the host communities. I think everybody agrees that in order to be truly sustainable with tourism, the communities that are surrounding these World Heritage Sites have to have some benefit, but also the respect of those communities' cultural identity is essential. And that leads to the third part, which is the benefits of tourism are fairly distributed. Tourism is a global phenomenon. It's a very complicated system. And not always the communities that are most closely related to World Heritage Sites benefit from that tourism. And equally important that the revenue from tourism
comes back into the conservation of the site itself. So that is really fundamentally what UNESCO is trying to get across in our advocacy in our program. So I like to think of it as a simple recipe, but in fact, in practice, it probably gets pretty complicated. But I think a real important starting point in terms of a World Heritage property and sustainable tourism is to have a real honest assessment of what the product is. What is it? What are you offering to the individual traveler? And again, as I mentioned, the protection of these outstanding universal values. And then one of the, I think, primary problems that we're seeing in terms of tourism and World Heritage is related to infrastructure. So again, this investment in appropriate infrastructure and it doesn't have a negative impact on the outstanding universal value. And that obviously is linked to the honest assessment of the product, to the honest assessment of the tourism that already exists, to understand it so you can anticipate infrastructure needs, et cetera, et cetera. But I think probably the fourth point that connects to many of the discussions that we heard earlier today is this investment in storytelling and a focus on the visitor experience. The storytelling is obviously essential in terms of interpretation, but it's also the core value of UNESCO and what we're trying to get across in terms of the World Heritage and what it means and why a site is inscribed on the World Heritage List. Because in fact, you bring these together through a story. And again, we heard a lot of that this morning and how in this, you know, mining region, which perhaps at first blush you may not think is interesting or interesting for a visitor or a tourist, in fact it is. And the reason it is because of that story and that storytelling. And that story, in fact, has a global endorsement. And that's what makes World Heritage Sites special. They're not necessarily a national story, a local story, but it's actually a universal story, and that is why it's on the list. And this storytelling also empowers you to engage with the different communities, engage with the people that surround the site, engage with the businesses, because again, they have a role in this. I always give the example of a hotel near a World Heritage Site. And I'm a traveler, I'm a visitor to that World Heritage Site. My motivation is to see that site. And I just happen to be staying in that hotel. So that hotelier needs to understand why I'm there and that relationship and have that shared responsibility for the protection of the site, but also their role in this idea of telling that story. And the most successful ones obviously do it the best, but it's really a way that you can do that and that that understanding of we're all trying to protect World Heritage. But as I say, it's a simple recipe. This doesn't happen once, it doesn't happen twice, but it happens. You have to do this again and again and again, because tourism is a very dynamic system. It changes, things affect it. So it's something that we've been talking quite a bit about over the past few years in helping sites develop sustainable tourism strategies. Is you can't, it's very meaningful to bring people together to discuss this, but that happens at one point in time. And the implementation of these strategies is really where the action is and really where you will achieve sustainability in the long run. So the key idea in all of this is that you can shape the tourism that affects the future, and you can make it what you need it and want it to be. It's something that I think is very fundamental in having that vision of what kind of tourism you want at a World Heritage Site or a certain destination. So it's sometimes, especially from a heritage management point of view, we're not tourism professionals, and we're in some cases in a bit of a defensive position in terms of tourism. So this, the idea for UNESCO is to work
in a more offensive position and really understand tourism and the type of tourism you want. There's a lot of pressure right now at World Heritage Sites. There's mass tourism, there's cruise tourism, all these global phenomena are really adding a lot of different elements and different challenges to visitor management at many of these properties. So what we're trying to, how we try to approach this, World Heritage Sites, all World Heritage Sites have a discrete boundary. Unless you're a historic urban landscape or a Venice or a Florence where all the historic center is inscribed, the World Heritage Site, the tourism, in fact, probably exists outside of the site. And so as a heritage management professional, your day-to-day interaction with the tourist may be, there may be a museum, there may be a visitor center, you may have a cafe, but that is probably, it may be a gift shop. So the big tourism aspect is outside of the site. So we want to change the orientation to more, to have those stakeholders look at World Heritage in terms of a wider destination. So it's really taking that bigger view. So in terms of World Heritage, what do we mean when we say that? How can we illustrate this idea of a destination? So I hope this works. So that is the World Heritage Site with its boundary. Often when you come to a World Heritage Site, in most cases, you fly into an airport. So right there, you're talking about an opportunity in terms of what you want to achieve in terms of World Heritage and conservation with people coming into the airport. It's a key way, a key opportunity to get a message across is in that point. The same with the railway station. All these transportation, you have taxis. I always love to think, you know, taxis are often the best welcoming face or voice in terms of coming to a destination. They know everything. They know what's happening. They know the latest politics. They know the latest event perhaps that's happening. So taxis are, again, these ambassadors in terms of a destination. So again, sort of thinking more broadly. Then you have the tour guides. Oftentimes you come to a site, you hire a tour guide, they take you to the site, and in terms of interpretation, these tour guides are absolutely essential. I don't know, probably many of us have been on a tour or have listened to a tour say something when you know it's absolutely wrong. You know, they're telling you a story that has no meaning or doesn't have any reference to the World Heritage Site that you're seeing or the criteria of why it was inscribed in the first place. So again, with the hotel accommodation, oftentimes that's not in the World Heritage Site, on the outside of the World Heritage Site. You do have some World Heritage Sites where it exists within the boundaries of the property, but most of that occurs outside in this concept of a destination. Depending on the site, sometimes they're within a city or town, but oftentimes the city or town are close by. So again, you have a lot of opportunity, and this gets back to the other concept that I presented about infrastructure. You may decide you need some sort of interpretation facility or some sort of a museum perhaps. Putting that in the nearest town or city is a way to, again, expand that those opportunities for tourism, but also expand the idea of reaching more people in terms of your message and your story. And the same with food and drink, souvenirs, purchases, shopping, retail, and then other leisure activities. So right away, it becomes a very complicated picture in terms of tourism and World Heritage. So this concept of
taking a destination approach, I think, is fundamental to the overall sustainability, especially in terms of those socioeconomic, cultural interactions with the communities. Because these people, all of this tourism system that surrounds a World Heritage Site, are the ones that in reality are making money off which is essentially a public good. So why do it? I think this is something that is a very fundamental question that needs to be answered, because it's not easy. Because it probably takes you out of your comfort zone, and it probably will make your life more complicated. But I think it's essential to look at it, taking this bigger picture view in terms of understanding the tourism at the World Heritage Site. If you don't understand how tourists are coming, where they're coming from, what they want, for instance, we're seeing now huge increases in Chinese tourists. And the thing about the Chinese tourist is it's growing so rapidly. It's not following the traditional paths of tourism development in some of these other big source markets like America or Japan, where you initially come in big groups, and then it evolves into smaller groups, and then you have more independent travelers. It's all happening at once with the Chinese, and in fact, the independent travelers are gaining over the big groups, so you're seeing a lot of Chinese tourists coming. So again, understanding that's going to be fundamental, especially if, in terms of how that site is managed, if you're really looking at providing a quality visitor experience, you have to understand the visitor. So again, it's, as I mentioned, it's a way to secure benefits for the communities. It adds value to the product or experience. I think that fundamentally, if we all work towards having or enhancing or providing a good visitor experience at a World Heritage property or World Heritage site, that usually translates to that site is going to be well managed. So if you have a good experience at a site, chances are that site will have a very good management system in place. Again, this strategic investment in infrastructure, this is something that is, you're going to hear me mention it quite a bit, because I think it is critical, because you have infrastructures that are very different. You have health and safety issues involved in infrastructure in many World Heritage Sites. So again, and this is where infrastructure is really where you're going to run into problems with UNESCO if you do it badly. So that's something that it's the red flag in terms of tourism and World Heritage. And it also enables you to communicate with your visitors and working with those different stakeholders who are communicating with visitors. Sometimes the visitor communication, if you're at a World Heritage Site or World Heritage Site Manager, it's very specific perhaps. And so again, the idea of a taxi being an ambassador or a hotelier having and sharing that message and that story, you again reinforce it, but it also gives you the opportunity to interact with these different stakeholders and agree on an approach going forward in terms of sustainability. I think another key reason to look at things from a destination point of view is in terms of visitor management. If you understand how tourism flows, to give you an example with cruise ships, cruise ships come to a destination usually within a certain amount of time, usually in the mornings. And there's things that you can do to, when you have a capture of tourists like that, you can regulate the flow more easily. But you have to understand how that whole system works to be able to say, we can only handle 200 visitors at a time. This really came to our full attention when we had one of our expert meetings. When we were developing the program, we had a representative from a cruise line come to the meeting, and he gave the example of going to Barcelona. And I don't know if you've been reading in the news lately, but Barcelona is having a lot of problems in terms of this hyper-tourism, where you have huge tourism flows in the city that's transforming neighborhoods.
But more importantly, if you're paying a lot of money to go on a cruise and you go to a place like Barcelona, 90% of those tourists want to see the Sagrada Familia, the big cathedral there. But only so many people can go in the church at once. And so if that communication isn't relayed to the cruise line, you're going to get 500 people wanting to get in there. And in that situation, no one's happy. So the cruise industry, I think, in that sense, again, wants to have the best visitor experience for their visitors as possible. So this communication and understanding is going to be essential on both parts. And I think that argument is very important. The other thing with cruise tourism in places like Venice and Dubrovnik and Barcelona, although Barcelona is a larger area, is it happens at a certain point of time. So if you're staying the night in some of these places, come 4 p.m., the city will empty out. This is especially the case in Dubrovnik. I don't know if any of you have been there, but in the evenings there, it's wonderful. There's, you know, the tourist numbers kind of balance out. So again, it's understanding how visitors flow and move depending on how how you can better manage those. We've also have been looking a lot at, in terms of if you take this wider view, I think most World Heritage properties, certainly cultural budgets across the board, are shrinking. They aren't growing. Resources to conserve and maintain and preserve these sites are decreasing. So I think we have to be more creative in how we try to raise the necessary funds in terms of maintaining these sites, because tourism coming to a site adds a lot of pressure. You know, again, you have to maintain it. You have to fix things. You have to have toilets. You have to have, and the list goes on and on and on. So this idea of fundraising, how can we be more creative? We've been giving that some thought, and there's some very interesting examples out there how they've been successful in doing that. And I think it also helps to monitor risks and challenges, because in the end, as a municipality, as a World Heritage Site, as a tour operator, you have that duty of care in terms of the guests that are paying you money to provide them a service. So it's this understanding those risks and monitoring them to decrease them, I think, is very important. But it also, in terms of monitoring, in terms of sustainability, is equally important, because you can't really monitor what's not measured. So again, it all kind of ties to this idea of monitoring and measuring over time. So I say it's a simple recipe, but in fact it can be complicated, because management is complicated. In fact, what we're talking about is management. It's a management issue. I've been to many international conferences with our sister organization, the UN Tourism Organization, and they are very much concerned about tourism development. And oftentimes, they talk about sustainability in terms of management, and I think they're right. I think what we are talking about is management issues. So the thing, when you look at things more broadly, when you take that bigger picture view, you automatically have to then put yourself in a position to talk to other people. So you engage with those different stakeholders. You engage with those community members. You engage with the tourism industry. So again, it's having that stakeholder engagement is what has been very important in this project here in Sweden, is that engagement. It's critical, it's important, but it's sometimes complicated. Because it, again, it's a way to promote this idea of a collective responsibility, and only then can you really make change. So it's going to be essential to do that. And within that stakeholder engagement, you can then put in place the necessary governance structures or management structures to then achieve that and to agree some sort of a strategy where you're working together. So this idea of governance,
I think is going to be it's probably going to be the most crucial thing to get right in terms of long-term sustainability. And it's probably one of the more challenging things to achieve. We see this oftentimes, to give you another example, in Africa, the toolkit that we developed that I'm going to explain shortly, we tested it in a site in Africa. It's Victoria Falls. How many of you have been to Victoria Falls in Africa? So quite a few of you. So it's a what we call a transboundary site. And you have Zimbabwe on one side and Zambia on the other. And in fact, they have a joint conservation management plan. It's a requirement from UNESCO. You have to have a conservation management plan. And so that site is actually managed from that point of view jointly. But in terms of tourism, they're actually very fierce competitors. So there is not any sort of cooperation in terms of tourism. So again, it's sort of it really underscores the need to you know work with stakeholders to develop those governance structures, because otherwise you don't have that cooperation. and if it's always seen as competition, you're never going to achieve the long-term sustainability, where in fact they can have a joint tourism. If they approach this as one destination, it automatically opens up opportunities where you can actually, tourists can go from one side to the other. And one of the good things what happened in Victoria Falls is the two governments have enacted a one visa policy. That was another barrier to tourism there, is you had to get two visas. So it's things like that, and it would have never happened without them coming together. And again, so it's this idea to develop shared values and responsibilities, which again is fundamental to all of this. So, what did UNESCO do? So we identified this problem, and for those of you that don't understand UNESCO, it's not an easy thing to understand, but in terms of the World Heritage Convention, UNESCO is the secretariat for the convention. So we make sure the whole system moves, the wheels move and everything works. We have our advisory bodies who give advice to the World Heritage Committee, which is the decision-making body for the World Heritage Convention. So the committee makes decisions on which sites are inscribed, which sites should be put on the endangered list. The advisory bodies advise that decision-making, and UNESCO acts as the secretariat. So in terms of this program, in terms of tourism, we wanted to take an approach where we were working within that system as a secretariat, and we figured that we needed to develop tools and strategies that could help the system as a whole. So in that sense, so we decided to create this, what we call a how-to guides. And this is something that has been, as I mentioned, it was originally tested broadly in the Nordic Baltic region. The different stakeholders that were part of that process sort of helped develop it, which we were very grateful for. And then we started to pilot it in different regions. But the idea behind this is to provide that kind of guidance to World Heritage managers to help them develop a strategy for sustainable tourism. And it was broken down into 10 discrete guides, and the first four are the fundamental. Those are the building blocks. That's the foundation of the guide. And it's, you know, again, understanding the situation, understanding the tourism, developing a strategy, developing a governance structure, and then doing that all-important stakeholder engagement. And that's what has been the fundamental part of the project here in Bergslagen, excuse me. And then the other guides look more at individual topics like communication, infrastructure, behavior, investment, and monitoring. So again, these drill down more. It's on the website. You can check it out and see how we're trying to do that.
It also is illustrated by good practice examples, so you'll see some case studies in there of some sites that have done it right in some of these aspects, depending on if it's a strategy or an infrastructure project, etc. So we also created, as part of it, a Pinterest board, so more good practice examples in tourism. These aren't necessarily restricted to World Heritage, but it was to give an idea for those practitioners who are using the guide to help them illustrate how others are doing it in other places. One of the, as I mentioned, we tested the tools in 4 sites in Africa and in technically 3 sites in Southeast Asia, but it's actually 4 sites because one of them was a serial nomination that involved 2 sites that were geographically apart. But this is an example of one of the tourism strategies they developed for the cultural landscape of Bali, which how many have been to Bali? How many have seen these rice terraces? So quite a few, actually. This site in particular is very special because it is a cultural landscape, and cultural landscapes in their essential explanation of it is the interaction of human and nature. And these rice terraces are really a prime example of how these communities have existed within that natural environment for centuries. The issues here in Bali is because Bali is a huge tourism destination. It's mostly a sand and sea type of destinations. People go there to enjoy their beautiful beaches or perhaps have an eat, pray, love kind of experience and going into the more of the Hindu philosophy that exists there. But they wanted to diversify that, and they were using the World Heritage Site to do that, to give the travelers another experience. And they were actually almost too successful with that, because what's happened in Bali is there's a lot of land conversion happening now, building guest houses, building hotels, and the delicate balance that exists in Bali has to do with the water. It's all about the water. And the hotels are using up the water, so the rice terraces are suffering. So again, we went through that whole system of developing a strategy that targets those issues and tries to address those issues. I think I'm running out of time. So that's perfect. Thank you very much. Thank you very much. Just a second, there might be some questions. Maybe there are some questions to Peter. You can see he's a very experienced speaker. When I gave him a little bit colder look, he quit at once. It was a very rapid masterclass in destination management, basically. It was an excellent masterclass. Thank you very much. Thank you. Thank you. Inspirerande. Alltid. Ja, mycket inspirerande. Hur hittade ni det här? Ja, det är klart ni gör på Riksantikvarieämbetet, men nu fick vi de här och haka på. Ja, alltså så här tänkte vi i alla fall att Bergslagssatsningen som jag har ju nämnt några gånger som Maria Östblom också har presenterat som vi har samarbetat med, de har ju haft i uppdrag egentligen att utveckla besöksmål inom Bergslagen. Men det de inte har gjort hittills, och det som vi saknade lite grann när vi tittade på det, det var att man faktiskt inte hade arbetat med de här destinationsperspektiven. Utan man har utvecklat många väldigt bra platser som berättar olika platsers berättelser, så att säga. Men de hade inte riktigt tagit det samlade greppet kring Bergslagen och som vi såg som en kanske ännu större resanledning. Då, med de här erfarenheterna som från UNESCO och också från Tillväxtverkets projekt med hållbara destinationer, att hur viktigt det är att samarbeta och på så sätt skapa resanledningar. Så då kontaktade vi några platsers sakägare, kan man säga, tog ett initiativ där vi ville samla då berättelsen om järn, koppar och silver som ligger i 2 stycken län, Dalarna och Västmanland, för att se om man skulle kunna utveckla den här typen av destinationsperspektiv.
Och det är också ett sätt för besöksnäring och kulturmiljösektor, om vi får säga så, att närma sig varandra, där vi faktiskt har gemensamma intressen i att bevara platsspecifika värden som bygger upp en destination, men också att utveckla besöksnäring och se att vi står egentligen ganska nära varandra. Mm. Att hitta en metod för det. Så det är återigen ett metodprövningsprojekt där vi också har skrivit en handledning då kring. Jag har fått lite frågor när jag har sagt när ni får kaffe så får ni också de här, så att det finns hopp. Hörni. Ja. Något mer kring detta? Det här med att jobba strategiskt är ju lätt sagt och svårt gjort kanske, men vi ska ju höra mer sen. Ja. Nej, men allmänna tankar kring att jobba strategiskt. Jag har själv jobbat inom som site manager på ett världsarv i Sverige som heter Birka Hovgården. Jag vet hur svårt det är många gånger att ta sig an de strategiska frågorna. Man jobbar som doer, man gör, man fixar. Det är alltid en säsong som ska komma och så vidare. Och man hinner sällan lyfta blicken och titta på de strategiska frågorna, men det är oerhört viktigt. Och jag vet inte om det är så att det bara är tidsbrist som gör att vi kanske inte hinner titta strategiskt tillräckligt ofta, eller om det faktiskt då är någon form av kultur, för att sticka ut nästan lite. Nej, jag tror det är väldigt mänskligt. Ja, men också att det kan finnas en kultur i att det blir för abstrakt, helt enkelt. Och kanske det är bättre att göra. Liksom. Men ja, det blir inte lika konkret med samma. Nej, inte direkt, men det ger bra resultat på sikt, tror jag. Just det. Och då är det någon annan som får hissa flaggan. Då kanske inte du är kvar, vet du. Det är liksom så. Det är mänskligt, tror jag. Ja, men jag tror att vi kan känna mycket på att också ta oss tid för den här strategiska. Absolut, absolut. Ska vi lyssna på vad Katarina och Åsa säger om det? Mm. Tack. Spännande. Då är det så att Katarina Karlsson och Åsa Eriksson från Norbergs kommun kommer upp på scen här. Välkomna. Åsa har varit kommunstyrelsens ordförande i kommunen och är nu i riksdagsledamot, om jag har förstått det rätt. Stämmer bra. Och sen har vi då Katarina som har varit väldigt involverad också i strategiarbetet. Du har varit sekreterare till det arbetet, tror jag. Stämmer. Ja, det kan man väl säga. Då vill vi höra hur man gör i verkligheten då. Vi ska försöka berätta. Varsågod. Hej och stort tack för att vi får vara här. Det var jätteroligt att det är så stort intresse för de här frågorna. Fantastiskt. Jag heter som sagt Åsa Eriksson och normalt sett så är jag då kommunstyrelsens ordförande i Lilla Norberg. Det här med att vara riksdagsledamot är en liten sidogrej bara. Ska du presentera dig? Ja, den där lilla sidogrejen. Ja. Katarina Karlsson heter jag och jag är arkeolog och historiker och jag jobbar med Bergslagens medeltidsmuseum. Vi är jätteglada att vi får vara en del av det här gruvuppdraget och att vara hjärnet i den här treenigheten. Som politiker så försöker jag och vi som styr Norberg att vara tydliga med vad vi vill någonstans, ha ett mål, ha en riktning. Vi är en liten kommun, vi är en ganska fattig kommun och då gäller det att vara smart och då tänker vi att vi måste veta vad vi vill så att när det öppnar sig ett möjlighetsfönster så ska vi kunna hoppa. Och det här med gruvuppdraget ser jag som ett möjlighetsfönster och vi hoppade. Och jag är jätteglad att vi har så duktiga tjänstemän som såg till och fixade det som behövdes så att vi kunde vara med. Så det här är någonting som verkligen berikar oss. Men vi jobbade ju med det här tillsammans i gruvuppdraget. Tillsammans med Lena och Daniel, självklart. Men med representanter för Falu gruva, Sala silvergruva, Ekomuseum Bergslagen, Avestaverket, Bergslagens medeltidsmuseum, Strömsholms kanal, Fagersta turism och intresseföreningen Bergslaget. Jag tror faktiskt att ni alla som har jobbat med det här är här nu och sitter här. Och jag ska inte be er resa er upp, men när ni minglar sen till kaffet så finns alla de här människorna här och det finns ytterligare mycket mer att säga. Vi ska skynda på i den här presentationen, men vi är här och vi kan svara och diskutera vidare. Utifrån Norbergs perspektiv så vill jag ju bara säga att vi är en kommun som har många och jätteintressanta kulturmiljöer kopplade till bergshistoria, självklart. En av dem sticker ut, det är
Lapphyttan. Det är den äldsta daterade masugnen i Europa och en väldigt internationellt känd sajt. Jag kan säga så här också att i Norberg tog man beslutet för ett antal år sedan att rekonstruera den här sajten. Och man byggde nya Lapphyttan. Och där kan man då uppleva en medeltida hyttmiljö på riktigt idag. Och man kan inte bara uppleva den utifrån de byggnader som är rekonstruerade, utan den fungerar faktiskt. Det är den enda experimentellt fungerande medeltida hyttplatsen i världen med en fungerande masugn. Nu skulle jag kunna stå här och prata till klockan 8 ikväll om det här, och det ska jag absolut inte göra. Men ni är hjärtligt välkomna till Norberg, där vi berättar våran historia om hur Bergslagen made Sweden. Och det kan vi göra när som helst, och ni är alla hjärtligt välkomna. Vi har jobbat ganska länge med den här nya Lapphyttan, och vi bestämde oss för, jag kommer faktiskt inte ihåg hur länge sedan, men att försöka göra om det till Bergslagens medeltidsmuseum. Och det är en lång satsning, vi har jobbat länge med det på olika sätt, och nu så har vi styrt om vår vision lite grann att jobba mer med Järnets hus, att försöka visa flera olika delar, både vad Järnet har betytt för Bergslagen historiskt och vad som är unikt, och att det faktiskt är så att Bergslagen made Sweden, vilket jag inte fattade när jag bodde i Stockholm, men det vet jag nu när jag bor i Norberg. Men också att prata om nutid och framtid, vad Järnet och våra mineraler har för plats i samhället idag och i framtiden. Ja. I Norberg så har vi närkontakt, har jag skrivit här. Och det handlar om en kontakt som är väldigt nära med politiken. Som ni ser här så är vi både politiker och tjänsteman på scenen idag. Åsa, det är jätteviktigt, eller hur? Ja, jag tror det. För ni vet ju alla hur det är det här med långsiktigheten. Om man inte har med sig de som beslutar och de som sitter på pengapåsen, så kan det bli lite sådär med långsiktigheten. Det kan det bli ändå, även om vi är med, det ska jag villigt erkänna. Men jag tror att i en liten kommun så har man den fördelen att vi har väldigt nära varandra. Och jag har suttit med i styrgruppen för Bergslagens medeltidsmuseum i många år. Och vi ses ungefär varannan månad, tror jag. Så det känns som att vi från politiskt håll har koll på läget. Och då är det också så att vi ambassadörer för det här och se till att försöka prioritera resurser och föra fram det. Det tycker jag är viktigt. Sen har vi en annan del i det här där vi försöker också använda det vi har, vår kulturhistoria, våra fantastiska, unika kulturmiljöer, inte bara för att folkbilda och använda det som en turistattraktion, utan också som ett väldigt effektivt verktyg, tror jag, för att öka stoltheten hos norrbergarna och bergslagsborna, bygga en gemensam identitet och på senare år också använda det som ett verktyg i integrationen. Försöka använda vår fantastiska kulturmiljö och kulturhistoria till att hjälpa människor att hitta sina rötter just hos oss. Ja. I den här gruppen så hade vi ett uppdrag. Vi skulle jobba med en strategi för hållbar och långsiktig besöksnäring. Vi har jobbat hårt, skulle jag vilja säga. Vi har jobbat med samarbete mot en gemensam strategi mellan alla de här olika organisationerna. Vi har jobbat med fokusområden, SWOT-analys, destinationsperspektiv, platsspecifika värden, förankring och framförallt hållbarhet. Och då både ur ekonomisk, miljömässig och social aspekter. Vi har också jobbat med och fått oss till del en hel del diskussioner och input om framtida trender och efterfrågan som har varit väldigt nyttigt. Och hela det här arbetet, skulle jag säga, har i alla fall för mig mer och mer framstått som ett väldigt viktigt arbete. Och flera av dem vi har träffat på våra workshops där vi har arbetat tillsammans har också tryckt på det här och visat hur viktigt det är. Jag ska inte läsa upp allt som står där, men
Utveckla attraktiva besöksmål ställer höga krav på samverkan, samsyn och förankring bland de aktörer som ska skapa verklighet av visionerna. Ulrika Nisser, Tillväxtverket. Det här är essensen av vad vi har jobbat med. Och det har inte varit en snabb resa. Det har inte varit en oproblematisk resa heller. Och många av er som sitter här som har... Ja, en del skrattar och fnissar och känner sig lite träffade. Men så här är det. Vi har olika förutsättningar inom de olika organisationerna. Vi har arbetat för att hitta en gemensam syn. Och det är någonting som man ska tänka på. Det har sagts tidigare här också. Det tar tid. Det tar tid att samverka och hitta varandra. Att förstå varandras olika förutsättningar och att se en väg framåt tillsammans. Det är grundläggande granskning, inte bara av varandras olika besöksmål, utan också av den egna organisationen. Och där man kan se både inåt mot sig själv, utåt, lokalt och regionalt, men också att sätta det här i ett internationellt perspektiv, självklart. Det som har skapats under de här workshopparna och i det här delen av gruvuppdraget skulle jag säga är en gemensam plattform. Och det är det allra viktigaste. Vi har genom de här diskussionerna utökat en ny förståelse för våra olika förutsättningar. Och det har lett till att vi har den här gemensamma plattformen och ett samarbete som vi då kallar järn, koppar, silver. Och i det här samarbetet så har vi då kunnat hitta gemensamma visioner, gemensamma mål, och vi har också kunnat formulera dem tillsammans. Och ni som sitter här, ni förstår ju så här, ja, det är lätt att skriva vision, men när man ska hitta kärnpunkterna som vi alla kan skriva under på, som vi alla tillsammans vill jobba mot, då tar det lite tid. Det tar lite kraft. Och det är någonting som man måste arbeta med. Vi har utarbetat en vision. Vår vision lyder så här: järn, koppar, silverregionen ska bli Sveriges mest innovativa och utmanande besöksregion. Med metallerna järn, koppar och silver som drivkraft levandegör vi vår historia och utmanar med en ny gemensam berättelse om Sverige i världen. Mm. Vi har mål. Jag kan inte dra allting nu och jag kommer inte att gå in på detaljer och så vidare. Men vi har jobbat fram ett dokument som jag inte kan lägga här idag, men som är på layout och som kommer att distribueras. Våra mål är att skapa ett hållbart och långsiktigt koncept kring järn, koppar, silver. En gemensam bas för marknadsföring, nationellt likväl som internationellt. Innovativa miljöer genom interaktivitet och ny teknik. Utöka och förbättra tillgänglighet till besöksmål, både digitalt och fysiskt. Och vi kommer att jobba med innovativa mötesplatser. Och det blir ju då till exempel Kulturhistorisk Science Center, Falugruva, Ekomuseum Bergslagens besökscentrum i Fagersta, Verket i Avesta, Järnets hus i Norberg och Sala silvergruva. Vi ska öka antalet besökare till järn, koppar, silverregionen. Det är det övergripande målet, självklart. Och för att kunna jobba gemensamt tillsammans så har vi försökt skissa upp riktlinjer för det här framtida samarbetet. Vi vill skapa en samarbetsorganisation, kan man säga, i form av järnkoppar silverrådet, med en styrgrupp med representanter för huvudaktörerna, med arbetsgrupper som utför aktiviteter inom ramarna för de egna organisationerna. För snart kommer den här otäcka frågan om ekonomi igen. Och när vi då
jobbar med att ta fram såna här gemensamma visioner, så har vi inte en budgetram för det i framtiden. Det vi kan göra när vi jobbar med att hitta vår väg framåt tillsammans och gemensamt, det är att hitta vägar som är bra och gynnsamma för alla våra organisationer tillsammans, men inom ramarna för de organisationer som redan existerar idag. Och det ska ge ett mervärde för framtiden, självklart. Vi kommer att jobba med nyckelintressenter som representerar till exempel turistorganisationer och regioner. Med samarbetsrådet kommer att ha ett vandrande värdskap. Hur mycket mer? 3 minuter. Mm. Då är det så här att tanken med det här är att under det här året så kommer en samarbetsorganisation att gemensamt utarbetas och förankras. Strategin, ett strategiskt dokument för hållbar och långsiktig besöksnäring, kommer att förankras inom de enskilda organisationerna. Det är ett jobb som redan har påbörjats under hösten, men även i kommuner och regioner. Men för att det här ska kunna gå av stapeln och för att vi ska kunna fortsätta nu när Lena säger att det här är en slutkonferens, och för oss är det bara början. Det är startskottet. Det är nu vi ska börja och jobba med strategi för hållbar utveckling. Och Falu gruva kommer att under det här året sammankalla styrgruppen och vara de som axlar ansvaret först. Och det är vi jättetacksamma för. Tack, Anna. Och det kommer att hända saker under det här året, som till exempel att vi kommer att få fram ett strategidokument som är tryckt. Vi kommer att ha en PowerPoint-presentation som vi alla kan i de olika organisationerna sprida och göra tillgängliga och jobba tillsammans med, för att få upp både medvetenheten och att förankra det här i alla nödvändiga organisationer. Så det här kommer vi att fortsätta arbeta med. Och vi har bara tagit de första stegen. Vi har investerat vår tid och hittat en gemensam väg som vi tror på tillsammans. Ja. Ja, ni hör. Det är inte så där väldigt mycket bruksanda och jante i Bergslagen nu för tiden. Så vi är ganska kaxiga. Vi ser fram emot att få bidra till att det kommer många besökare som får upptäcka våra fantastiska kulturmiljöer, vårt fantastiska kulturarv. Ja, tack. Tack så mycket. Det här med strategier, vad är det svåraste? Vad har varit den största utmaningen? Om jag ska börja medan Katarina tänker, så det är lite som jag sa, för oss politiker, det är ju att hela tiden lyckas med att prioritera resurser för den här typen av arbete när vi samtidigt har en skola där inte alla elever får plats, där vi har en äldreomsorg där vi inte riktigt lyckas. Ja, ni vet allt det här. Och att ändå freda resurser till det långsiktiga strategiska arbetet som vi vet är så oändligt viktigt, för annars blir det ingenting av det. Det är utifrån det politiska perspektivet det svåraste. Det är inte svårt att hitta strategier. Det svåra är att göra det tillsammans. Ja, det var det jobbiga har varit att hitta vägen som förenar och allting som gör att vi gemensamt kan gå vidare framåt. Och det har inte bara varit det jobbiga och svåra. Det har ju också varit det roliga. Ja. Vi önskar er lycka till i fortsättningen. Mm. Tack ska ni ha. Tack. Tack så mycket. Då kommer Daniel Nilsson upp på scen. Daniel har jobbat på Riksantikvarieämbetet med en inspirationsdrift, kan vi kalla det, om hållbar turism med mera. Ja. Och ordet är ditt. Du Tack jobbar numera hos en konkurrent, men vi pratas vid ändå. Ja, precis. Ja, som sagt så jobbade jag ju tills ganska nyligen på Riksantikvarieämbetet och med gruvuppdraget. Det är tillsammans med Lena Johansson var processledare för det här arbetet att testa UNESCOs how-to-guider.
i praktiken i svensk kontext. Och samla erfarenheter från det jobbet och jag kommer till slutsatser. Och här är den, och den ska jag komma in lite på här, och så får ni ju den till fikat, var det då? Ja. Jag vill vid detta tillfälle också passa på att särskilt tacka arbetsgruppen som stod ut med mig och Lena, och vi vet att vi ställde hårda krav ibland. Så tack så jättemycket allihopa. Och jag vill också tacka Peter Rubin för Unescos stöd i det här. Thank you, Peter. Det här är några av de ingångsvärden som vi tog med oss in i strategiarbetet. För det första att besöksnäringen har ett socialt, ekonomiskt och miljömässigt ansvar. Och det framgår ju också av definitionen där av hållbar turism. Och detta ansvar omfattar ju naturligtvis också hänsyn till kulturvärden. För det andra där så var en annan utgångspunkt att kulturhistoriska värden är centrala för hållbar turism. Och då inte bara som resanledning. Och eftersom kulturmiljö kan väcka existentiella frågor och skapa mening för människor, går det utifrån rådande turismtrender hävda att kulturmiljö kommer att bli än viktigare i framtiden. För att en plats eller destination ska vara attraktiv för resenärer krävs idag mer än tidigare. Det räcker inte med att endast underhålla besökarna, utan många besökare har en längtan efter det äkta och vill vara med om något som berör och lämnar avtryck och som man minns längre efteråt. Och här tycker jag det också finns en koppling till interpretation. För det tredje, Unescos metod kräver engagerande, aktiva och drivande kulturmiljöer. Och detta för att kunna styra turismen i en hållbar riktning. Och kulturmiljöaktörerna är jätteviktiga, för de har kompetens att bedöma eventuell påverkan på världen och hitta lösningar för hur kulturmiljö kan både bevaras, användas och utvecklas. Och det här med aktiva kulturmiljöaktörer, det här gällde ju såklart också i vår då process att ta fram en strategi i Bergslagen. Ja, vi har ju testat Unescos guide, och vad är då våra slutsatser kring hur vi tycker att de bidrar till hållbar turism? Jo, vi ser att de kopplar samman och balanserar alla tre hållbarhetsdimensioner. De erbjuder ett strategiskt och systematiskt arbetssätt, steg för steg. Vi ser också att de främjar utveckling utifrån destinationens villkor och förutsättningar. Och det som gör destinationen speciell och intressant. Och här är destinationsperspektivet nödvändigt för att kunna förstå och hantera de komplexa sammanhang och alla de relationer som ingår i arbetet med hållbar turism. I en destination så är ju alla aktörer beroende av varandra för att det ska fungera. Och Unesco trycker på vikten av ett väl fungerande samspel mellan olika intressen som just en nyckelfaktor för hållbarhet. Destinationens kultur och naturvärden behöver ses som en gemensam angelägenhet hos både intressenter och invånare. Och det är något som kräver bred dialog och en öppen och transparent arbetsprocess. Detta betyder också att guiderna till viss del har ett nyttoperspektiv. De olika intressenterna behöver se vad har de för nytta av detta. What's in it for me? Vi ser också att Unescos guider bidrar till att stärka den lokala delaktigheten. Om turismen bygger på engagemang från lokalsamhället blir den både starkare och mer hållbar. Kulturmiljö har just en förmåga att engagera, och besöksnäringen kan i sin tur dra nytta av detta.
Är lokalsamhället delaktigt kommer sannolikt turismen inte att kännas påklistrad, utan istället bidra till att besökarna upplever autenticitet och äkthet. Skriften vänder sig till alla som på ett eller annat sätt är involverade i ett arbete med hållbar turism, där natur eller kulturvärden utgör grunden för attraktiviteten. Och skriften är tänkt att komplettera UNESCOs guider, inte att ersätta dem. Och med skriften så vill vi lyfta fram de erfarenheter vi gjort genom att praktiskt pröva guiderna 1-4. De fyra första stegen framgår där. Och de utgör den strategiska plattformen i UNESCOs stegvisa arbetssätt. Vi vill också ge exempel på metoder och tillvägagångssätt som kan underlätta användning av guiderna. Och den här skriften beskriver hur vi har gjort i ett projekt i Bergslagen. Och det finns naturligtvis andra sätt att också gå tillväga. Med skriften vill vi också visa att guiderna är relevanta för alla destinationer som vill jobba med hållbar turism och inte enbart världsarven. Att de har en generell relevans. Och vi hoppas slutligen att genom skriften kunna belysa hur kulturmiljö och turism kan vara ömsesidiga resurser i en hållbar besöksnäring. Skriften består av fyra olika delar. Och i den första delen så introduceras UNESCOs how-to-guider och vad de kan tillföra arbetet med hållbar turism. Och här beskrivs även det här utvecklingsprojektet i Bergslagen och hur det fungerat som en pilot för att pröva metoder och tillvägagångssätt och samla erfarenheter. I del 2, grunda för ett framgångsrikt arbete, där lyfter vi fram vikten att vara väl förberedd. I denna del föreslår vi också ett försteg till UNESCOs how-to-guider. För det är så att som vi upplevde, som destinationen Bergslagen inte klart avgränsad. Och det har saknats en samlad idé om vad den är och kan stå för. Och då fanns det vid starten av pilotprojektet ett behov av att gemensamt identifiera och tolka värdena. Och tolka de värdena som kännetecknar och särskiljer Bergslagen från andra destinationer. Nej. I del 3, där redovisas hur vi gick tillväga i pilotprojektet tillsammans med våra erfarenheter och slutsatser från arbetet med respektive guide. Slutligen, vad vi vet så finns det idag inte så mycket stöd att tillgå för att arbeta med turism utifrån ett destinationsperspektiv. Så en del av detta arbete har också varit att översätta alla 10 how-to-guider till svenska. För att göra dem mer tillgängliga och underlätta användandet. Så, några nyckelerfarenheter. Och det finns såklart jättemånga erfarenheter att dra från ett sånt här projekt. Och vi lyfter fram många i skriften. Men här vill jag peka på några saker. Tillväxtanalys. De menar att destinationsutveckling är en innovationsprocess med många olika aktörer när den fungerar som bäst. Ett strategiarbete innebär just en möjlighet att samla olika intressenter och aktörer i en dialog om en framtida riktning för destinationen. För ett framgångsrikt arbete krävs då att aktörerna ser det som ett gemensamt arbete för att hitta optimala lösningar och inte som en förhandling mellan olika parter. Och det tyckte jag framgick att det har ju ni lyckats med. En annan framgångsfaktor för utveckling av hållbar turism
är att processen kännetecknas av ett öppet och flexibelt arbetssätt. Alla strategiska processer kännetecknas av ett visst mått av osäkerhet. Eftersom det i komplexa processer inte går att förutse alla händelser. Det är därför viktigt att vara öppen för de möjligheter och indirekta effekter som kan uppstå under resans gång utan att tappa fokus på slutmålet. Det är också vanligt att det som är viktigt just för stunden tar överhanden och man tappar fokus på just de långsiktiga och långsiktigt strategiska frågorna. Så i ett strategiarbete så handlar det om att vara både en doer och strateg i ett. Att kombinera handling med reflektion. Till sist. En annan erfarenhet är att det är viktigt att behålla ett fokus på just turism och besöksnäring. Det är jättelätt hänt att arbetet breddas till att omfatta frågor som handlar om till exempel näringsutveckling, arbetsmarknaden eller utbildningsfrågor mer generellt. Och det är egentligen inget konstigt eftersom många organisationer har flera olika mål och uppdrag att ta hänsyn till i sina verksamheter. Men för att arbetet inte ska svälla ut och riskera att tappa fokus behöver arbetet avgränsas till kulturmiljöarbetets roll för hållbar turism. Och att detta är fullt tillräckligt, det tycker jag framgår av nästa bild. Den här figuren kan sägas ge en sammanfattande om en förenklad bild av hur kulturmiljöarbete kan bidra till hållbar turism. Med kopplingar till såväl social som miljömässig och ekonomisk hållbarhet. Socialt, eftersom kulturarv och kulturmiljöarbete är något som människor engageras i och samlas kring. Kulturarvet bidrar med perspektiv och sammanhang och är identitetsskapande för såväl individer som grupper. Och det är också detta som gör att kulturarvet kan vara exkluderande. Men det finns också en stark koppling till ekonomisk hållbarhet genom att kulturmiljö används för att marknadsföra destinationer och besöksmål. Men även som grund för entreprenörskap och företagande. Detta kan i sin tur utveckla besöksmål och destinationer och stärka den regionala konkurrenskraften. Bättre förutsättningar för miljömässig hållbarhet uppstår när det finns ett större och bredare ansvarstagande för kultur och naturvärdena. Det var vad jag hade att säga. Tack. Tack Daniel. Då hoppar vi snabbt in i en studsmatta då. Får jag upp tre personer här så blir jag jätteglad. Tyvärr så är Helena Nyberg Bremfors från Tillväxtverket sjuk idag så att vi får klara oss på tre. Och det ska väl gå bra. Lotta Magnusson, Dalarna, står i mitten och jobbar med den här typen av frågor. Sen har vi Anna Hegetorn, Smålands Turism och Cecilia Sjöberg från Vinnova. Så det är en bra blandning tycker jag av människor. När ni hör detta, reflektioner, ska vi börja med dig. Ja, framförallt så blir man ju så vansinnigt glad att få uppleva en hel dag med världens mest viktiga och intressanta frågor. Och det här sista avsnittet var ju i synnerhet jätteintressant. När vi hör UNESCO beskriva om de universella turismteorierna som vi känner så väl, men beskrivet på ett så tydligt och förenklat sätt, så blir man ju väldigt glad. Och deras metoder som är så väl framarbetade, hur vi ska använda och ta hand om och utveckla våra finaste natur- och kulturarv, är ju så värdefulla för oss som jobbar inom besöksnäringen. Jag jobbar ju för en destinationsorganisation med det regionala destinationsutvecklingsansvaret. Och därmed så är ju natur- och kulturmiljöerna själva grunden till hur vi ska kunna jobba långsiktigt hållbart. Så jag är jätteglad för de här bitarna och jag hoppas att vi kan använda mer av den metodiken. Att vi ser att outstanding universal values, det är någonting som vi ska ta fram
för våra destinationer och våra enskilda platser. Utmaningen för mig som sitter på en destination är ju att det är inte helt lätt att få tag på den här expertkunskapen. Och det är just det nu vi ska sätta fokus på i vårt utvecklingsprojekt som handlar om hållbar produktutveckling. För det enda sättet vi kan jobba med hållbarhet är att verkligen få fram det autentiska, de platsbundna, unika värdena. Och sen kan vi jobba vidare med det vi är bäst på, det vill säga affärsutvecklingsprocessen. Så hållbarheten är helt central. Våra företag är redan med på banan. De är med i kvalitet- och hållbarhetssäkerhetssystem. Men vi som sitter som tjänstemän och som ansvariga organisationer, där de här frågorna är helt viktiga, vi är inte riktigt på banan med förståelsen för vad hållbar turism på riktigt betyder. Så den här dagen, den är ju superhärlig. Tack för att du får vara med. Du fick inte extra betalt för det, va? Nej. Bra, tack. Cecilia? Hur tänker du? Vinnova? Ja, jag vet inte om alla vet vad Vinnova är, men det är en Sveriges innovationsmyndighet och vi finansierar forskning och utveckling och innovationsprojekt inom ett antal områden. Och gruvområdet är ett stort område och det är mer innovationsprojekt för framtidens gruvor, men också inom tjänsteinnovation, och där kommer ju besöksnäringen in som en jättespännande bransch. Vi har ingen särskild satsning mot besöksnäringen, men vi finansierar många besöksnäringsprojekt. Det finns i vår portfölj. Men det jag reflekterar över, det är det här kring samverkan, för det är ett paradnummer på Vinnova. Vi tror att innovation uppstår i samverkan mellan branscher, mellan olika typer av aktörer. Jag tyckte UNESCOs och Peters approach där mot samverkan och att mot destinationsutveckling, jag ser stora likheter med de samverkansprojekten som vi finansierar. Alltså det är när de här olika branscher och aktörer möts, det är då det uppstår innovation, och man måste få inspiration från många olika håll. Så samverkan var en sån här sak som jag tog med mig. Och du då? Vi har pratat lite också om hållbarhet innan den här konferensen. Ja, man kan reflektera på två delar. Jag har ju varit med i kanten av det här How to Guider och testat och varit en av dem som har kommit med inspel och insikt kring våran destination Dalarna. Så att jag tänker att jag kan ha en reflektion kring hållbarhet överlag. Och så kan man komma tillbaka till de här guiderna då. Men utifrån ett internationellt perspektiv så anser man att Sverige är ett hållbart land, ett hållbart destination. Och det är vårt nationella turistråd som heter Visit Sweden som gör massor med undersökningar på många olika länder. Vad har man för uppfattning om Sverige? Så det tycker jag man behöver bära med sig. Det här finns väldigt bra mycket infrastruktur. Det vi hör, de här guiderna är ju utvecklade för hela världen. I Sverige funkar vatten, avlopp, sopsortering, sophantering på väldigt många ställen överlag. Vi har lagar och regler kring anställningar, anställningstryggheter och så vidare som reglerar det utifrån den sociala hållbarhetsdelen och låg korruption. Det är väl de delarna som man kan bära med sig i en hållbarhetsdel så. Jag jobbar ganska mycket med den entreprenöriella delen kring mycket småföretagare kring som kan finnas nära våra besöksmål eller också vara våra besöksmål. Och då tänker vi när vi jobbar att det är den ekonomiska hållbarheten som faktiskt kliver fram och är snäppet framför de andra. För är man inte ekonomiskt hållbar så har man inte råd att vara miljömässigt eller socialt hållbar. Men det här går hand i hand. Att satsa på miljömässig hållbarhet kan också göra att man tjänar pengar. Och då får man en win-win-situation. Så det var det inspel om hållbarhet överhuvudtaget. Ja. Jag tänker lite kring det här med strategi då, som är ju kärnan i det vi har pratat om nu. Hur är det när du sitter där nere hos dig och jobbar med de här frågorna? Du har grupper som jobbar med strategiutveckling och så. Vilka mandat sitter de där på? Hur kommer man in i dina grupper så att säga? Vem väljer ut de som ska sitta där? Kommer man frivilligt och säger att jag företräder mig själv? Och jag tänker lite på det när jag hör de här diskussionerna. Vem företräder jag som organisation eller individ i de här diskussionerna? Är du med mig? Ja, och just nu så bjuder vi in
för det här samtalet. Men jag tänker lite grann att det är som Emil i Lönneberg när han har gjort vansinnesaffär i Backhorva på auktionen. Och så funderar han så här att när flera härligheter sammanstrålar, han har både pengar på fickan och det finns sockerdricka tillgängligt. Det är ju härligheter som sammanstrålar och lite precis så känns det nu hemma hos oss. Mm. För vi har ett fantastiskt utvecklingsprojekt. Tiden är mogen. Många aktörer ser att här har vi en superbra samarbetsarena. Så om det inte händer nu att vi ska få en riktigt hållbar destination när våra företag redan har bestämt sig för att bli det, så tänker jag att det är nu eller aldrig. Men just nu sammanstrålar härligheterna nere i Småland, kan jag säga i alla fall. Jag kommer tillbaka till dig lite på det här med mandat igen, som jag inte ger upp så lätt. Du pratar om hållbarhetsdimensionen och lite att den här ska är lite före den där och så där. Får du med dig alla på det? Ja, i Dalarna jobbar vi med 5 destinationsbolag och ungefär 1000 företag. Och här jobbar vi ganska mycket med småföretagarna och försöker lyfta dem till med olika typer av verktyg med hjälp till självhjälp. Och en del av det är ju kopplat till hållbarhet. Och jag tycker att de här, är man så att man måste tjäna pengar, jag vill koppla tillbaka till Jan egentligen från Husbyringen. Alltså att det kärnan i en entreprenör behöver tjäna pengar. Och då kanske man inte, då måste man börja den ändan för att locka till att sen kunna vara hållbar i de delarna. Och ett hållbart företag som vi kan se, vi är med ett verktyg som vi har döpt till Kurbits, som är ett affärsutvecklingsverktyg för småföretagare. De bidrar till att skapa ekonomiskt hållbara företag. Och det som händer sen när de är ekonomiskt hållbara, så gör de en massa bra saker utifrån miljöaspekten, men också för liksom socialt, för att det skapar arbetstillfällen. Och det är den delen som jag ser. Och jag tycker att vi får med oss företagen. Har du någon kommentar på det? Ja, jag tänkte på de här Agenda 2030-målen som var uppe, som också är både, alltså hållbarhet är, det måste ju vara alla tre. Det måste ju vara både ekonomiskt, socialt och ekologiskt hållbart. Och de där samspelar. Och jag tror att den är jätteviktig att hålla. Man kan inte ta bort en, utan det är alla tre. Och vi kommer jobba med de här Agenda 2030-målen. Och där är innovation och teknisk utveckling med som ett viktigt, och utveckling av näringslivet. Så att få ihop alla delarna tror jag är väldigt viktigt. Också kring Vinnova. Vad tänker du att ni kan bidra med, eller inga löften om pengar nu då, vad kan ni bidra med utifrån ert perspektiv i utvecklingen av destinationer och besöksnäring? Vi har till exempel ett småföretagarprogram där vi finansierar innovativa småföretag, och där vet jag att vi har till exempel, det kan vara allt från att räkna besökare, alltså bra lösningar för att räkna besökare. Alltså det är sånt som kan komma näringen till del, eller där det finns tjänster och produkter som utvecklas. Det är ju ett sätt. Men sen har vi ju, alltså vi har också insatser mot offentlig sektor. Hur ska den bli mer innovativ? Det finns också jätteviktigt i det här sammanhanget. Så det finns, vi har en palett av insatser som man kan söka. Mm. Jag känner att ni är kaffesugna. Vi kan hålla på ett tag till här framme medan de fikar. Men vi gör så att vi tar kaffe. Hörde. Tack ska ni ha. Thank you very much. Tack så mycket.